När jag tog den här bilden hade jag just hamnat i Sverige. Flytt. Flytt för livet. Genom ett fönster. Hoppade. Rättare sagt. Från andra våningen på ett litet hotell i södra Sverige. Jag var bevakad. Av vem? Av min rumskamrat. Av min arbetskamrat sedan många, många år. Haltandes, ni förstår, jag hade styckat foten i fallet, tog jag mig till första polisstation. Jag gav mig. Nej, inte med armarna upp som i filmer. Nej, men något åt det hållet. Sedan fick jag så småningom en gammal dröm i uppfyllelse. Jag fick en resedokument. Mitt första pass. Efter 35 år av mitt liv var jag fri. Fri att resa. Till alla länder, minus förstås öststatsländerna. Fri, förstår ni? Fri! Och inte bara fri att resa. Fri att visa vad jag kan. Fri att sätta igång och komma med mitt bidrag. Med min kunskap samlat under många år av studier och praktiskt arbete. Så, nu stod jag och tittade på de här två pojkarna som hade byggt deras första Volvo-bil. Och då förstod jag, med den här friheten som man är född med som de här pojkarna på bryggan, kan man bli allt. Kan man göra allt. Bli världsledande, bli Volvo! Nu, många, många år efter att ha tagit det här fotografiet, fattar jag att jag har misstagit mig. Grundligt. Visst fick jag mitt livs första pass. Men det var allt. Att visa vad jag kunde fick jag aldrig. Fri? Ja. Jag hade friheten att välja samhällets allmosa, bidraget. Spelade ingen roll att jag kunde några sju språk. Att jag hade i bagaget 5 år universitetsstudier plus 10 år praktiskt utövande av vad jag hade lärt mig. Nej, det var inte alls att bara sätta igång och fortsätta arbeta. Aldrig blev jag kallad till någon intervju som följde av mina mer än 400 arbetsansökningar. Jag fick inte ens vrida mopp i hinken för att vara nyttig på något sätt. Då, på pojkarnas brygga, trodde jag, ville jag tro att jag hamnade i det rätta landet, i det bästa av alla länder, landet meritokrati. I landet jag flydde ifrån regerade bland annat favoritism, nepotism, grupptillhörighet. Begreppet egna meriter fanns ej. Så, hamnat i det nya landet, hungrade jag för att kunna kavla upp ärmarna och börja. Vilken besvikelse. Ingenting var förändrat. Ingenting. Landet meritokrati existerar inte. Inte här i alla fall. Och ändå undrar jag, vem för 17 har byggt Volvo? Förutom de här två pojkarna på bryggan.